kommer i detta nu och det är Elfsborg i gult och svart mot Gais. Makrillarna på som inte vinner den duellen. Hult. Här kommer Kassem, har med sig Hult på kanten. Här fyller man på igen. Abdullahi, här finns Baidu! Då måste de vara vakna. En Gais däremot var vakna på det och fick en gratis chans. Här kommer bollen in. Nej, nej. Nickas i mål! Det är 1-1! Al Holmström nickar bollen distinkt 1-1! Framför, så att helt klar förändring. Iberg missar passningen. Där kommer Åhman med bra passning mot Abdullahi! Som skjuter! Sims klarar. Bollen in! Oj! Här kommer målet! Då blev de straffade för det också. Här kommer Lundgren. Ska vi bli en snabb replik. Och bollen till Henriksson! Oj, oj, oj! Riktigt nära torsdag. Ja, precis. Det är det verkligen. De har ju en bra chans på att ta sig in i gruppspelet där. Släppt den tandverken. Boll framåt till Beidou. Beidou är ren! Beidou! Svår passning för Beidou. Gais kan hålla kvar i bollen och får en frispark. Och det är gult kort för Kassem. Och rött kort! Andra gula. Aj, aj, aj. Beidou, här kan det bli en kontring. Här kommer Beidou. På handen tycker domaren och då är det rött kort. Skickar undan till en hörna och då är det slut. Och Elfsborg vinner en hög startar vi presskonferensen efter IF Elfsborg Gais och vi låter gästerna börja. Så Fredrik, en genomgång av matchen. Ja, nu är jag anfall efter trappen här. Jag får börja med att gratulera min kurskamrat och min kompis Oskar och Elfsborg till en seger. Välförtjänt. I alla fall sett till första halvlek. Jag tycker tyvärr inte att vi kommer upp i vår standard alls i första mot vad vi kan. Det som är positivt är att vi ändå gör match av det, att det, vi växer in i matchen och det är, blir en bra drabbning, en tuff drabbning och en jämn match. Och det tyder på att vi har en bra lägstanivå numera. Vi gör match av det även när vi inte är på topp. Sen kan man diskutera vad det beror på, om det är Elfsborg som är bra eller vi som inte, det är en kombination av det där. Jag tycker vi börjar lite för tveksamt i första halvlek i alla fall. Sen får vi målet och där kommer vi väl in i det lite från ingenstans. Men de leder det välförtjänt tycker jag i paus. Sen tycker jag vi spelar upp oss i andra och hjälps ju av utvisningen. Men de är ju skickliga, Elfsborg, på att försvara sig i egen box. Och vi får inte riktigt till det där skarpa det sista. Men vi försöker hela vägen och tycker vi växlar upp allt eftersom i alla fall. Så vi har, det finns bra saker att ta med sig också, även från en tung dag som denna. Så nu gäller det att ladda om, samla krafterna i veckan här. Vi har haft lite folk borta och så ska vi få tillbaka dem och så ska vi bli starka igen, är tanken. Så grattis. Tack så mycket. Oskar? Jag skulle säga att vi är väldigt glada och stolta, givetvis. Det är en motståndare som jag har extremt stor respekt för. De har gjort bra saker tillsammans i flera år nu, vilket också har visat sig vara extremt svårslaget i Allsvenskan. Och jag tycker vi kommer ut på ett väldigt bra sätt. Vi startar matchen fint, vi bygger upp ett tempo och vi kommer till en hel del lägen som givetvis ger lite självförtroende. Sen hamnar vi i en situation som
som på något sätt ger guys lite mer energi och drivkraft till att komma in i matchen, och det skapar ett lite annat momentum. Sen gör vi ett ledningsmål, och i andra halvlek så har vi givetvis några halvchanser där vi bör, även i första på någon omställning, som vi bör vara mer cyniska på och inte låta det bli match av det på det sättet som vi gör idag. Sen så får vi ett rött kort och vi möter ett av de lagen i Allsvenskan som har en väldigt tydlig metodik och de ytorna de vill in i som är väldigt svårt att försvara sig på. Så att det är stor eloge till grabbarna, även om givetvis det var på håret några gånger. Så att vi är glada och tar med oss 3 poäng in i en tuff match, och så får vi ta med det som var bra och så bygga vidare på det vi kan bli ännu bättre på. Tack så mycket. Då kan vi köra lite frågor med handuppräckning. Oskar, vad säger du om de två varningarna på FB-kassen? Inte så mycket. Det är fotboll. Det går snabbt, det är svåra beslut. Givetvis är jag emotionell på sidan av också, men som sagt, det är all respekt för de personerna som väljer att bli domare och stå i hetluften på det sättet. Så att, det är som det. Det är andra matchen i rad nu så ni får en offensiv spelare utvisad för två gula kort. Då räknar jag med matchen i Kroatien såklart. Vad säger du om det? Vi har inte så mycket träningsdagar nu, så det får väl anses som en väldigt bra träning hur vi försvarar i ett lågblock. Som sagt, det är ju aldrig positivt med tanke på att vårt spelschema är. Nu spelar vi väl vår 11:e match på 5 eller 6 veckor här på torsdag, så att givetvis att springa runt med en man mindre i 30 minuter, det är någonting som sliter, men grabbarna gör det otroligt bra. Jag är väldigt, väldigt imponerad. Så att, som sagt, vi får se det som en bra lärdom. Lägger du upp träningen på något speciellt sätt nu när ni har så många matcher? Ja, så lite som möjligt nästan. Det är knappt 2 dagar sedan vi spelade sent. Vi 8-tiden nere i Rijeka och så spelar vi 16:00 idag. Så det är ju väldigt, väldigt kort om tid mellan matcherna. Så att vi får behandla det med yttersta respekt för den loaden som krävs och de resorna som innebär. Och så vara skarpa i det vi gör. Då släpper vi in Oskar. Just med tanke på att ni går med en kort 30 minuter. Både i torsdags var det med 30 minuter, men hur tänker du på att du gör 3 byten senaste 2 år, utnyttjar liksom inte alla byten? Vad tänker du på det? Ja, givetvis. Jag tror för mig handlar det om moment i matchen. Det handlar om när och vart skifta maktpositionen på banan och vem är det som driver spelet. Och även Rijekas match här i torsdags och mot Gais idag så är det i min mening ingen större fara. Det är inte så att vi känner att de kommer till en supermassa målchanser, vilket alltid är svårt att komma in i en match när det krävs extremt skarpa beslut och så ska du in i en rytm och så ändrar vi matchrytmen och så skapar vi ett momentum som kanske skiftar. Och där måste man alltid väga in alla parametrar som det innebär, och ska du skifta en i trebackslinjen så kommer det vara nya relationer som ska byggas på 5-10 minuter. Ska du skifta någon längre upp, så vad innebär det för deras kvaliteter? Hur ser vårt matchschema ut? Hur kommer vi spela framöver? Hur ser vår truppsammansättning ut inför torsdag med tanke på att vi har ett rött kort på Jalal? Så att det är många saker som vägs in i det beslutet. Fler frågor? Nej, Oskar, Niklas var ilsken i tv i paus på domslutet som vi just redan inkassat där som förändrade 1-1-målet. Vad säger du om domslutet i sig och Niklas ilska? Nej, ilska och känslor och kärlek och frustration är väl bra saker så länge vi kan använda det till något positivt. Fotboll ska spelas och det ska innehålla emotionella reaktioner som vi förhoppningsvis tillsammans i svensk fotboll kan bygga till en förståelse så länge det är på rätt nivå. Så att, jag har inte så mycket att säga om det. Och ja, givetvis så är det ett inkast som sker på ett otillåtet sätt som gör att vi ger bort en målchans. Så att det är väl en frustration både kring det ena och det andra där, men det är som fotboll är. Arberg stod redo där när Kassan fick sitt andra gula. Var Kassan tänkt att bli utbytta eller var det sådär? Vad tycker du? Ja, det är ganska naturligt byta kanske till en Arberg för Kassan. Jag håller på den. Fler frågor? Oskar, om du ska utveckla cynismen som du efterlyser, vad är det du tänker på då? Men när du möter ett lag som Gais som är väldigt, väldigt duktiga och besitter en stor kvalitet i sitt uppbyggnadsspel. När de så ger bort bollen vid ett fåtal gånger idag så skapar vi väl en 2 eller 3 klara omställningsmöjligheter som vi bör och ska göra mål på, vilket kommer givetvis skifta momentet i matchen till. Det är en match där vi kan vara mer i kontroll. Idag missar vi de lägena och så istället så ringer det klockan där bak. Det är någonting som krävs om du vill vara med i toppen. Det är samma sak mot Djurgården.
Andra halvlek sitter vi fullständigt i kontroll och så gör vi inte mål på våra chanser och så ringer klockan där bak och så förlorar vi med 2-1. Så att, det är någonting vi måste titta på. Men effektivitet alltså? Ja. Är det status på Krasniqi nu med tanke på att Sims och Hansson? Jag pratade med honom senast igår och det har gått rätt håll. Vi hoppas att han ska kunna vara i träning nu i veckan. Och det är klart nästa match? Ja, det hoppas vi. Så vi får se hur träningsveckan ser ut helt enkelt. Har vi någon mer fråga? Då avslutar vi och säger tack. Tack. Gustav Henriksson, det blir till slut seger här man på Borås Arena mot Gais med 2-1. Och det blir ju det efter en väldigt stark försvarsinsats i andra halvlek. Hur är känslan just nu? Den är otroligt skön. En vinst såklart och även på sättet vi gör det. Nere i Kroatien så blev det rätt skor ganska tidigt och vi visade att vi jobbade samma som ett lag och fick med oss ett bra resultat och samma sak idag. Vi försvarar otroligt bra hela laget från anfallare till målvakt och vi kommer hem med 3 poäng så det är helt underbart. Vad säger du om öppningen av matchen? Det blir ju, alla 3 målen blir ju i första halvlek och ni kommer ut med ganska bra med energi och sen hittar Gais tillbaka i matchen. Vad säger du om första halvlek där? Nej, men som du säger, vi börjar bra, får in ett mål. Sen får de något konstigt jäkla, jag vet inte vad det var. Hult sa bra i intervjun där tycker jag. Men så är det ibland. De får in ett mål, får lite energi. Och sen tycker jag vi kommer in ut igen bra i andra halvlek. Mycket energi och skapa lite lägen. Sen kommer det röda kortet och vilket gör såklart att man droppar lite. Men ja, och försvarsspelet gör vi fantastiskt bra och kommer där med 3 poäng som vi ville. Så det är ju skitbra. Och du var ju inne på det redan andra raka matchen där ni får tvinga spela med en man mindre. Vad säger det om kollektivet som är just nu med er trupp och att ni lyckas hålla undan hela vägen? Nej, men det som du säger, det säger alltså jättemycket. Att vi är så starka att med en man mer kunna stänga igen butiken. Liksom att det inte bara är backlinjen som ska ha cred utan det är mittfältet som springer som idioter och anfallarna och Isak där bak. Och även ledarna och spelarna på bänken som pushar hela tiden. Så det är en fantastisk stämning i truppen just nu och vi får fortsätta på det spåret. Ja, för det är ju... Sett mellan matcherna fortsatt här. På torsdag så är det ju dags för returen mot Rijeka. Hur viktig var den här matchen, eller den här vinsten inför den matchen på torsdag? Ja, nej, alltså, alla matcher är viktiga och vi tänker inte så utan varje match. Vi tar en match i taget och fokuserar på att vinna den och nu har vi gjort det. Så nu är det återhämtning som gäller och sen är det full fokus på matchen på torsdag mot Rijeka. Tackar för det. Tack.